Förhoppningsvis så har du läst kapitel nummer 21 i boken och jag tänkte vi skulle ta och prata lite grann om sakerna som fanns där i och det handlar ju om att formatera text på olika sätt så jag tänkte att vi kan ta och kika lite grann på saker som är jätteviktiga att göra vad det gäller just formatering av text. Den första och eh, i mitt tycke viktigaste saken att eh, tänka på är radhöjder. Som standard så är radhöjden i en webbläsare <hör> satt till 1,1 om jag inte missminner mig. Och vad betyder då det? Ja, en rad är exakt lika hög som bokstaven är. Tänk dig att du har flera rader den andra raden text eller någon rad med text i mitten så att säga kommer då att vara exakt lika hög som raden är med text så att säga. Vi kan här se ett ganska bra exempel på hur stor font är på någontingen och vilken line height som man har satt på saker och ting. Normalt sett så en, webbläs, en webbsida blir inte läsbar på riktigt om man har den här standardiserade radhöjden på 1,1. Vi vill upp till omkring 1,6 1,7 i radavstånd för att få en läsbar text på sidan. Det är inte bara. Radhöjder som vi kan sätta även om det är klart det viktigaste att sätta. Vi kan ju spacea andra saker också inte bara hur höga raderna ska vara. Det finns ett CSS-direktiv som heter Letter Spacing där du kan berätta vilket avstånd ska det vara mellan bokstäver. Och på samma sätt så finns det även någonting som heter wordspacing där du berättar vilket avstånd du vill kunna använda dig av mellan olika ord i din text. Så letterspacing och wordspacing är de två sakerna som är bra att ha med sig. Jag tänkte vi tar och studsar in i lite kodmiljö och ser lite exempel på hur vi kan använda oss av letterspacing och Sånt där. Jag börjar med att skapa mig en... en vad heter det? En main-ruta. Och i denna mainruta så har jag en sektion som vi kallar för main. I denna main så vill jag ha en image area. så där. Jag vill ha en text area. så där. Så en bilddel och en textdel. Textdelen där vill jag ha ett stycke text som ska vara en ingress typ. Så jag tar och skapar mig en stycke ingress och den kan väl vara Lorem ska vi ta, 4. Sådär. Och sen så vill jag ha lite löptext efter det. Fyra stycken paragrafer med Lorem. Vi tar 40. Spara och testa det Så. Vi tar och tittar på sidan och sidan ser ut så där. Vi har en text längst upp och sedan så har vi några stycken text med letter spacing och så vidare. Den här är ju inte superläsbar om jag får säga det själv så vi kan behöva göra någonting i stilen med den här. Att läsa sådana här texter blir lite tråkigt i längden. Jag börjar med att göra en eh, liten enkel reset. Eh, där jag säger att jag vill använda mig av boxmodellen Borderbox. Och jag vill inte ha några margins och padding. Eh, jag hade en infobox som jag inte minns fel. Och kolla så att jag döpte den till Infobox. Eh, nej, det gjorde jag inte. Min section ska inte heta Main, den ska heta Info box för alltihopa är en infobox och i infoboxen ligger en image area en text area och den ena där har en ingress på sig. Så i min infobox eh, det är en förälder så den här vill jag vara den vill jag ska vara en flexbox, så jag säger display flex på den där till att börja med. Okej okay. sen har vi en bildyta en eh, image area och Vad vill jag då göra med min image area? Ja, om vi kikar på hur image area såg ut nu så vill jag... Ja, först och främst vill jag... Så, den ska sluta där. Och text area... Nu har det blivit lite tokigt här. så Hoppas vi inte har skrivit av direkt i alla fall. så. Jag har en image area som slutar direkt och sedan har jag en text area som består av några stycken divar. Nu har jag strulat till det så att saker och ting ser ut som jag hade tänkt mig. Image area. Okej. Okay. I min image area där vill jag ha en bakgrundsbild så jag säger background image. Url. Och var finns då min bild? Ja, jag har en mapp som heter Images och i den finns det en bild som heter Flower. Den vill jag ha. Jag vet att den här flowern har en viss storlek men jag kan väl vara tydlig med att säga att den minsta bredden på den här ska vara... Eh, låt oss säga att den minimalt ska vara 400 bred och jag vill ha en minsta höjd på den också. Och minsta höjden ska vara 300 pixlar. Så nu kommer den här bilden att vara en bakgrundsbild och den kommer minst att vara 400 pixlar stor. Vi tar och tittar på den där. Så ser det ut. Och eh, om jag gör det mindre så ser vi här att den blir en bakgrundsbild och den blir minimum 400 pixlar stor. Strålande. Så. Jag vill att den här bilden ska ta upp hela ytan så att säga så jag säger background size cover på den här. Eh, sedan i vanlig maner vill jag ha en background position på center. Det innebär det att eh, det här blir en bakgrundsbild och den kommer att skala uppåt helt enkelt. Oavsett hur stor eller liten jag gör den här så kommer den att skala bilden i modellen cover så att den täcker upp hela sidan precis som jag vill jag ha det helt enkelt. Min textyta som jag har där vill jag också göra lite grejer med. Jag har ju en textarea och på den här textarean där vill jag lägga på lite regler. Jag vill ha lite andra fonter. Så textarea. Där vill jag använda mig av fontfamiljen och vi tar väl den där vanliga fontfamiljen som vi brukar ha. Så hur ser det ut nu? Det ser jättebra ut. Enda grejen som jag inte riktigt gillar är att det är väldigt väldigt tajt mellan bilden och texten här. Det kan jag fixa till genom att säga att exempelvis infoboxen. På den här infoboxen. Jag har den redan där uppe förresten så vi lägger till den där. På infoboxen så vill jag ha lite gap. Vad det gäller gap så kan man säga kolumngap. Och Vi kan väl dra till med till exempel två rems i kolumngap. Den här infoboxen är ju en flexbox och vad det gäller flexbox så kan man använda column gap och man kan använda row gap. Vi tar och reloadar och trycker och ser. Det jag har här är att jag har två relative EMS gap emellan texten och bilden. Nu har jag satt att det ska vara kolumngap. Jag kan också säga Row gap, säger jag row gap så blir det på rader istället, uppåt, nedåt. Och säger jag bara gap så blir det båda delarna så att säga. Jag vill ha ett column gap på den där på två rem. Sådär, så nu har jag lite mellanrum och jag har text och jag har bild och jag börjar bli nöjd. Nästan i alla fall. Texten är ju i princip oläsbar. Det är alldeles för dålig radhöjd. Det vill jag fixa till. Jag lägger in en regel som säger att all text som ryms inom body ska ha en line height på 170 procent, alltså nästan dubbelt så stor som en bokstav är. Så stor ska radhöjden vara. Vi ser vad som händer. Det blir klart mer läsbar text. Så... Det finns massvis att göra med texter för att få texter just läsbara. En av de viktigaste grejerna är just mellanrum. Mellanrum mellan rader, mellanrum mellan, eh, mellan rubriker och texter, mellan texter och rubriker, mellanrum mellan stycken och så vidare. Vi ska kika på några olika grejer som gör texten mer läsbar. För som den var just nu så var den inte vidare läsbar. Jag vill ha lite mellanrum mellan styckena här. Jag har ju några stycken med text. Jag vill ha lite mellanrum mellan de där. Genom att använda Sibling så kan jag säga P plus P. Det vill säga taggen P som efterföljs av en tagg P. Där kan jag lägga lite mellanrum. Låt oss säga att jag vill ha en rem mellanrum mellan de där. Vi hoppar och tittar. Jajamensan, mellan styckena så fick vi nu helt enkelt en extra rem i, i space mellan dem där. Rubriken som vi har den borde vi kunna göra någonting med också. Om vi kikar på hur det ser ut så har vi en textarea och på min textarea kan jag skriva det igen. På area. där finns det en H2 tag. Här har vi en textarea och nej, där ligger en P-tag. Ska vi se här, jag glömde av den där. Vi ska ha en H2 tag. Fin blomma ska vi ha där. Så, nu har jag inte glömt av det. Tar och reloadar sidan igen. Där står det fin blomma. Mycket bättre. Så, Den här H2-taggen vill jag greja med lite grann också. Låt oss säga att jag vill dra upp fondstorleken på den där rätt så ordentligt. Eh, låt oss säga att jag drar till med en fondsize på 5 rem. Det blir ganska så stort. Så vad vill jag ha mer? Jag vill ha en radhöjd på den här. En radöjd på 100%. Den ska liksom vara på sin egna rad så den behöver inte ha någonting. Vi kan kika på vad vi har än så länge. Fin blomma står det där. Jag vill då greja lite grann med letter spacing och word spacing på det där. Fin blomma råkar vara två ord och det är precis det jag hade tänkt mig. Om jag säger word spacing och dra till wordspacing med någonting lite större. Nu har vi bara den här rubriktexten men för exemplets skull. Jag drar till med 30. Och där ser vi att mellanrummet mellan orden blev nu 30 pixlar utöver det som det normalt sett var. Jag kan dessutom använda mig av letterspacing. Låt oss säga att vi drar till med letter spacing på 10 pixlar. Det borde ha som effekt att mellan varje bokstav kommer det nu ett extra utrymme på 10 pixlar. Jajamensan, jag där kom den. Fin blomma. Nu är det dels mer avstånd mellan bokstäverna och dels avstånd mellan orden i bokstaven. Jag har en ingresstext här. Vi kan väl göra någonting med den också. För ingresstexten, ja, vad vill jag göra på den där? Ja Helt sonika så när jag vill jag att ingresstexten ska vara bold. Så jag säger att ingressen ska vara bold. Hur såg det ut? Jag Jajamensan. Vi har en image area, det står fin blomma och därefter kommer en ingresstext. Vi laddar om och ser att jag jajamensan, där blev ingresstexten bold. Ingress-text är någonting som är jättebra att använda sig av. De flesta webbsidor faktiskt använder sig i olika utsträckning av just ingresstexter som är fetstilade. Okej, ska vi fortsätta lite grann och se om vi kan fixa till lite grann på dessa p-taggar som vi hade där. Eh, vad vill vi då ska göra? Vad vill vi då ska gälla för p-taggarna? Jo, jag vill titta lite grann på det här med text-align. Text finns många olika saker att välja på. Om vi säger center på vår text och reloadar så ser vi mycket riktigt att alla p-taggar blev nu centrerade. Eh, centrerad text brukar man aldrig se i en tidning av den enkla anledningen att ögat har väldigt svårt för att läsa centrerad text. Så gör aldrig eh, större textstycken som är centrerade. Centrering av text kan man göra på många olika sätt men eh, att centrera text så här är kanske inte alltid en bra idé. Flexbox erbjuder som jag sett lite bättre sätt att aligna saker och ting på. Eh, vi har Textaline left också. Kan vi se hur den ser ut. Det där känner vi oss bekanta med. Vi har centrerat texten till vänster. Det är på det sättet som vi normalt brukar se det. Språk som läses höger till vänster är troligen mer vana vid den här layouten att vi börjar att läsa ifrån höger till vänster. Jag skulle kunna lägga in det förresten att eh, att Direction på vårat ska vara Right to Left. Titta hur det ser ut. Jajamensan, där blir det aningen mer korrekt. Men jag tar bort den där Direction Right to Left igen. Så, där. okej. Okay. Vi har tittat på textalign center, left och right och den sista varianten är Justify. Och det Justify gör är att den försöker ta och dra ut mellanrum som vi har både som letter spacing och word spacing för att så gott det går fylla ut hela raden. Om vi tar och tar tillbaka den här left igen och tittar på hur det ser ut så ser vi det att här någonstans slutar webbsidan och där någonstans slutar sista ordet och så drar vi tillbaka Justify. Och skillnaden blir att den drar så gott den kan ut ord för att låta det hela fylla hela raden så att säga. Vilken variant som man använder sig av beror sig lite grann på. Eh, normalt sett så brukar vi Forskningen säger ganska tydligt att när det är större mängder text så gillar ögat att läsa text i form av Justify. Eh, om det bara är lite text så kan man väl ställa sig frågan vilket som är bäst egentligen. Men för större textmänner så är Justify ett bra sätt för ögat att läsa text. Så det där var bara en liten liten del av saker vi kan göra med texter. Lite Justify och eh, så vidare. Eh, hoppas det var någonting ni lärde er av hoppas att du sätter igång nu att göra lite övningar på det här kapitlet också. Hej på svejs!